Murder, murder, murder. Yeah. Två stycken gloppen förlängt till allting en heaven or hell du ska ge till brand. Vi kan göra det lätt eller göra det svårt. Men om para ska fram du ska hämta ljus. Här vi kan på buskagen vi aska soldater. Min hela turistret är dum-dum och laser. Bolls bäst till 765. Bra mina bolls skicka grabbar till Jenna. Bro du okejas på plats. Bebek sprayas från max. Skiter i om familjen är hemma. Det är inte för grabbar som oss som är äkta. Det siktas på skallar. Fram om du duckar min klick och du duckar min stick. Då vi blastar din bitch eller mamma. Vi siktar mot face för få bort den från skallen. Trumma plus dubbla till kallen. Västen tog 05 till Cali från nära. Brown spelar gangster vi japp dina kära. Ey, vi har ingen sympati. Baksätter tjung och blir fin på Jeep. Är vi inte födda med empati. Det var jappning och hämta keys. Vi är go för betalning. Sen vi beklagar er sorg på begravning. Mannen vi är iskalla. Det var Benning som japp han i Vivalla. Vi goons, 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 mannen. Vi är goons, vi är goons, mannen. Vi goons. Fuck Garris och Gada. Jag och mina shunos, japp shunos för para. Mannen vi redo, pass passen det hej då. Inte från stan vi är ghetto ey. Iskall grabb men iskall smiling. Arabo maskerade vi skjuter inga ben. Vi pappa skallen om det krävs guys. Vem av oss ska dö först? Ingen här barn och ingen tveka alla kärkes. Vi ghetto for life. Topmodell på en jatt i Dubai. Pappa kallit 24 I'm so high click clack. Bah bah goodbye goodbye. Bossa karus i min krets vi killas. Halva ligan sitter lock. Free my niggas. Få en nacken du blir wack om du testar. Like hela Sverige vet vi de motherfucking bästa. Bram vi får folk så fly ur det vi kistor. Bram du blir blazad som knätchen i rislor. Hur kan du säga din klicka kojones när hela din liga består utav fitto. Mannen vi redo, mannen vi redo, mannen vi redo. Klicka du klacka du redo. Pa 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 pa. Det blir hejdå, pa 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 pa. Det blir hejdå, mannen blir redo.